Utan tvekan, det är bästa. Det är den enda som inte är proven. Lost, det är lost. Det är bästen allihopa, det är bästen. Det är bästen. Vad är det? Låt mig manskoa. Ja, bästen. Bästen, nu har man slutat kämpa. Bästen, kom igen. Ja, står man i sina väggen här, det är värst också. Alltså, jag vet att det är roligt att se honom drunkna, men du behöver inte göra det här. Alltså... Vad då hacker? Eller hacker? Ah, that's my guy. Oh, jag fick en AK. Åh, nu jävlar. Jag fick din. Jag trodde AK var ett jävla. Titta på min AK-pings. Och shit, jag tog vägen. Sia. Garry. Vad fan så? Vi tar med mig också då. Okej. Ge mig ett tusen poäng så får jag ingenting. Vem sköt? Vem sköt? Shit! Lordy Lord? Salsa! Jack, Jack! Jack, Jack! Lordy, for fuck's sake! Jack, Jack is probably dead! Jag hittar Jack, Jack! Jack, Jack är död! Ja, han var en fighter. Kom inte, jävlar! Sluta, man får fan hjärtattack. Nu är det din tur. Sen är Mordy. Mordy. Kolla någon än. Nej. Mordy! Salsa, varför släpper du tunnor på mig? KS Kaskek. Jag får fan säga. Oj jävlar! Oj. Så. Skjuta dig. Mordy, kom tillbaka! Vad hände? Mordy vägrar testa sig. Han bara stack den jäveln. Ska vi döda honom? Fanns det vägen att testa sig? Nej. Jag tror inte så. Han är min överseare. Som det heter. Vad är en överseare?
överseende. Att han har en högre jank än vad jag har. Han är en mod medan jag bara en provmod. Jag vet att du är en provmod. Jag är dum mot honom, kan han säga till Nima när jag får skäll. Mordy, varför testar du det inte? Jag kan bara skoja. Skjut inte på bilden bakom dig. Snäll. Men vad nu? Snäll. Men ja. Ja, för att jag sa att det är en död kropp så. Snäll och sluta. Mm. Jag dör inte ens den personen så. Jag såg aldrig, vart det cancer eller not forgive? Det var Keter. Vänta, vänta, jag hette. Jag tror det var not forgive us. Ja. Shit! NÅ! Check! Jag sköt honom i huvudet! Hörrni, det var Kitty Portlap! Du behöver skjuta lite, du behöver stå rakt fram på honom. Vad hände med reporten? Right. De måste testa mig. Cool smarty, cool smarty. Nej, det var herpes, jag menar herpes. Det är herpes. Jag menar inte Mario, jag trodde det var vidare. Jag kickar bananen. Jag kickar bara. Slam. Det är herpesverk.
Jag fixar det. Men så här kör. Så. Vem var? Herr P. Varför är det? Testa mig. I kill a team. Bra. Testa mig. Jag är proven. Så, testa mig jag är proven. Ja, och jag fick en slam och... Jag har fått en slam. Jag kan prova. Jag ska prova mig. Sorry. Holy shit. Åh, fy fan, lägg vem i skräck. Okej, jag har fått mig ut. Nu är det jag. Okej, det är det. Nu är det jag! Ja. Här är som är proven. Bästen, har du testat dig? Bästen? Nej, jag dödade T! Bästen är proven! Bästen är proven! Ja, men jag vill... Ja, jag dödade T! Ja, det är det som är proven. Jack, är du proven? Salsa testa. Jag är proven. Jag är den testa mig. Jag är den testa. Gör det igen. Har du testat dig, mister? Ja. Okej. Och vem är tiden? Jag är utkortad. Jag är testad. Salsa, nu kom ju ut från... Detektiven sa till mig att jag var proven. Akta. Och han är kvar död, så han kan inte bli testad. Nej, gå in igen. Gå in och testa dig igen. Men... Jag sa akta! Okej! Testa det igen. Alltså det är inte mitt fel ifall ni dör. Du kom ut härifrån. Nej. Akta! Salsa, testa dig innan jag skjuter. Salsa. Alltså, det är så att se någon traitor är inne i traitorrummet. Det brinner igenom väggen ju. Alltså, salsa är fan. Alltså, gå till. Ow! Fan! Skjuter mig. Varför bästen nästan dör? Jag provar. Varför sköter? Varför han? Det är loss. Bara måste samtisa det. Fuck sake, det var en shotgun. Nej, det var en headshot. Alltså Salsa, du var inne så varför gick du inte testa dig? Jag hade redan testat mig alla förutom det jag hade sett. Testa att jag blev för dig som hade dig när du kom ut från det. Till oss, akta! Shut up. Någon har låst ammunition. Ammunition? Shit! Kom igen, Moody, Moody, lita inte på mig. Okej. Okay. Sen började du MRHTP5. Hur fan ska vi göra nu? Kan du flytta fram lite? Du ska ändå testa det. Vadå Nooba? Bästen, var är du min son?
Oh shit. Okej, det här är perfekta jihaden. Asså, gå inte. Får jag ge dig det? Ja, hej då. Run, get out. Hej. Där dog någon. Utan det står där dig. Hör du mig? Manglar dig, hör du mig? Stopp, jag litar inte på den. Ut. Kom snart. Kommer in igen så skjuter jag dig. Varför det? Vad har jag gjort det? Du kommer in igen. Det är en bostad. Ja. Steg. Oj. Kom inte. Jag tror att du ska in i traitor room. Okej. Shit! Vem? Det var så sprängde och flög in genom dörren tror jag. Oj. Typ alla får testa mig. Jag vill testa mig. Jag vill testa mig. Äsan. Gamerpro, då är nästa. Gamerpro, get in. Gollum, get in. Please. Han testar sig. Han. Kan Gollum testa sig? Gollum har. Gollum har testat. Har Kashik testat sig? Gollum är klär. Check. Är Kash? Va? Gollum testar inte sig. Jag testar ju mig nyss, men vi... Vad är ni testen? Du testar. Jag testar mig nyss. Jag testar precis. Kluppa inte trä och testa sig. Gollum the King, var du som knivan, eller? Nej, det var det svårt, lad. Plupp. Gör det inte, plupp. Vad är det? Vadå? Det är någon med sniper här ute. Rena! Någon gick precis in i terrummet. Mister! Mister, get in, test dig! Salsa, testa dig! Ha? Ett terrummet tror jag. So what? I'm going to stab you! Det är en snubbe med en kastrullhatt som är här i alla fall. Okej, Salsa. Vänta. Ja, nej. Jag lämnar gå. Åh, vänta, vem var det som sprang förbi? Jag sköt med sniper, snälla, gå tillbaks. Jag ångrar mig att skjuta. Tryck på stoppknappen, döda han inte! Snälla, låt han inte dö, tryck på stoppknappen! Ah, funkar inte. Hjälp mig, andra sidan! Någon nere här. Logic. Hjälp mig! Gå inte förbi. Vem var som på en klubb? Eller vem är det som på andra sidan?
Live check. Al Akbar. Wow. Se vad snyggt, se vad jävla snyggt. Ändå sen. Nej, stäck om inne. Det är för många inne på sig. Ja, men varför inte då? Ja, men det är bra. Kanske vi får en trevlig kväll. Men det är oss då. Loss. Game up for what I always do. Whoa. I know, scary. Du kom med en shotgun bara. Du hade, ja, du hade vapnen som skulle döda mig, tror jag. Jag har en M16. Snälla, ge mig en chans, kom igen. Vakta terummet. Kom igen, ge mig en chans, kom igen åt helvete. Nu, gör någon ärlig fighting chance. Ten, let me in. Jaha, jag tänker, en mot en, kom igen. Shotguns. Eller vad fan, vad för vapen du har? Det där var en metan. Ja, där dog några fler då, av en explosion. Och du kört mig. Nej, de stängdes in här, just det. Shit, Lan, vad är det som händer? Jag vet inte vad som händer, Lan! That just happened. Du, jag hör lite shotguns här borta, ja? Tycker vi går och utforskar det där, Lan? Åh, nej! En tillfälle! Vi är fångade, Malin! Vi måste gå härifrån nu! Åh! Nej! Shit, Lan, jag hittade en till kropp här inne! Varför kollar du inte upp honom?
Klubb KS. Du har salsa. Modig. Hej Salsa. Stanna. Okej, jag ger Modig en gynna till det, sen sätter jag en inspektör i det. Det var någon som har mig, alltså. Det var någon som manglade mig 1, 2, 3. Vad gjorde någon? Åh nej, bil! Ut! Bolle med frugen. Kassi. Bolle med innocent. Kassi. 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 Va? In i testen hör du? Ja men chill. Sådär är jag. Jag tänkte att man... Nej, oh shit! For fuck's sake! What the fuck, Modi? Så, tillbaka. Jag är inte traitor, jag är proven snart. Nu är jag proven. Jacka, jag kan nu göra min TS-kanal. Del, loss, delas. Där har jag till CVP. E-testen. Titta, släng den då. Kan jag komma? E-testen, loss, delas. Tack, Jack. Kan du joina min TS-kanal? Håll i den. Nej, håll i. Håll i Modi! Nej, håll i Modi! Det är någon där! Det är någon där! Det är någon i serum! Mest garanterat till den... Mr. HTTP! Enema! What the fuck? Vart är ni? Vart är ni allihopa? What? Jag har John Bush! Jag har John Bush, han dog inte här! Men det var inte bra! My friend. Hä? Hey, Sasa, lugn. Don't worry, my friend. Hej, jag är Lino. Russian professor. Varför liva mor? Han kom in, kastade en granat och sen stack. Perfekt. Förstår du? Vad fan är det här? Vad fan? Vad är det för bord som flyger här? Okej, okay, mest garanterat alla är traitors. Japp, alla är sure. Nej, vad pratar du om? Gött. GG.
Tur, nissar! Hallå allihopa! Hallå! Innocent som vanligt. Jag tror bäst den är till, han gick precis in i T-rum och stängde alla dörrar efter sig. Nej. Okej. Vi får se. Han har blockerat dörren här också, så det är han. Det är bästen som är till. Det kan bara jag. Jag kan vara inne i T-rummet. Nå, no, sköt mig inne. Alltså bästen är alltid till. Sköt dig, sköt mig Mr. ATP. Va? Sköt mig. Jo. Jag sköt dig för honom, men vad vill du nu? Vad ska du göra med honom? Om jag dör nu är det salt. Menar du, det är stegen som har tagit igen mig. Snakis, vad heter han? Kott här fast. Kasek är proven. Hur kom du hit, Mr. Rotberg? Jag testar mig nu. Hur kom du hit? Jag ska fucka hur jag gick hit. Nej, jag kom du, hit. Du är motherfucker! Salsa in i testen. Eller... Jag menar... Okej, kolla mina skills här. Kolla mina skills. Om någon dödar mig nu, då måste jag bli borta. Nu får jag detekta mig lite här, ja. Åh, men det är ju bra, tycker jag. Det verkar som att någon har dött. Men det är inte bra. In i testet. Bra. Det var Bertil som dödade honom. Det där gjorde ont. Exakt. Skjuter du med? Är det helt galen? Nej, jag kör upp lite grejer. Jack, in i testen. Men det är ju bra. Jack. Kom. Exalt in i testen. Du är inte ens detektiv, jag tänker inte byta din order. Jo. Jag vill ha detektiv. Du tänkte säga att de ska gå in i... Kasta angen. Du tänkte säga att de ska gå... Oh shit! Oh shit! Ah, jag tror den där killen var AFK ändå. Jack, in i testen snäll. Jag tänker inte lyssna för en detektiv säger till mig. Att gå in. Jag skiter. Du hade gått in direkt om du inte hade varit traitor. Gun! Bra. Gun, gun! Nej. Jag vet inte vem som är där. Vem är där inne? Ups, där. Vem är där inne? Okej. Den har inte varit. Vem är det som skjuter den? Kvs Gollum! Oh my god, man get again! Kvs Gollum. Ett fucking... Gollum. Vet att det är du. Jag dödade han. Jag har av. Vilket? Salsa, varför är du så skad? Jag dödade han. Okej, men kan... Har du gått in i testen? Ja. Gör det. Det har jag gjort. Ja. Om att jag skulle lita på det. Jag ska. Viktig. Vänta, kan du köpa en hälsation? Det är uppdrag att skjuta, sorry. Jag håller koll på Jacke. Jaha, ja. Jag är ganska trigger-happy då.
C4! Fuck! Yes! Hoppas du har te nu då. Fan, jag hann inte springa också. Ja, jag fick en... Nej. Jag fick en MP5 Navy. Kommer till villa att jag skulle dö under till... Nej, jag väntar. Nej! Nej! Skynda på nu bästen, det börjar få ont om tid nu, ja. Vem är som campar i... Vem är som campar? Jag lägger mina pengar på bästen, ja. Jag var teleporterad, hej då. Oh, skjuts att teleportera mig, Lordillo. Du får inte kampa. Eller vad oskjuts? Nyman har satt i skit många gånger. Jag behöver hjälp att lära mig. Han, vad händer nu då? Jag håller själv med att jag har AWP. Nej, förklarade mig hur jag hade det. Jollo! Ah. Vad är det? Blev han överkörd eller? Jack. KSMRTP! Vänta, va? Han dödade en innocent! Inte det jag sa, jag sa till Sansa. The Gamer Pro, är du AFK? The Gamer Pro, är Hade du en AWP förjundan? Kan någon dra The Gamer Pro till Spectate? Så, en till nere. Två menar jag. Sansa, hade du AWP förjundan? Så jag fick gå in i testa. Hur många? Jajamän. Jag tycker att det är testet trots att jag är prova. Jag vet inte, jag skojar bara in. Jag såg inte. Ey, fuck it, döda mig. Jag vill köra parkour som en pop. Jag dödade MRHTTP. Åh. Al-Akbar, jag sitter med skönt. Jag sitter vars, Al-Akbar. Men i Defsin så stod det att du hade en cowboy ute. Ja, jag hade det. Jag kan inte. Men han sköt mig bara direkt på reflex. tror jag. Sen när jag tog så såg han inte. Men satan, det parker din lilla kicko då. Fly on your wings of blood. Still. Fly beautiful. I'm detective, alla går in i skrittor inte. Jag måste fråga en ny man om det där. Aj! Jag gjorde det. Varför går inte alla vänten bara?
Det är mycket säkert. Okej, okay. Exalt, kan du gå in i testen? Exalt. Vem är i testen? Vem är i testen? Jag! Det är jag! Okej. Okej, jag in i testen. Chappy. Jag in i testen. Men jag vill gå i slow motion. Han är död över dig. Men jag vill gå i slow motion. Vad fan? Men vad fan? Nej men tjena pojkar. Tjena pojkar små. Men gå i slow motion först. En gång. Men är ni dumma eller? Nej. Nej, in i testen utan slow motion. Annars blir det KS på dig. Ja. Vilket bråk. I testen. Va? Nu. In i testen. Jag puttar dem. Vadå? In i testen. Vem finner till hjärtan? Vad fan är det med dig? Jo. Du var ju rummet. Du fucking tog dörren. Sen så var den lock och sen så... Ja. Var du inte där längre. Om någon av er berörd måste vi testa sätta av. Jag gick ur därifrån smartkraft. Ja. Jag stirrade på dörren. Okej, båda grann. Och nu blir det jack-jack. Jag är inte pro, jag testade min nyss, vad fan? Ja men båda var inne. Han är pro. Ja men då borde han testa sig också igen tycker jag. Jaha okej. Nu är bästen. Eller jag menar Kasek. Inne i testen. Eller är det? Ja det var ju nyss i testen. Ja det var Kasse. Ja. Jag vet men han tycker inte är inne. Nu är bästen, inne i testen. In då. Igen? Han är ju redan, vad fan är det för något detektiv? Bra detektiv. Vad är det här för noob detektiv? Ja, det tycker jag också. Jävla haters. Men vad är det för camper? Nu är det Lord Dillo. The fuck? Åh jävlar. Jag tror det är en C4. Första ungen som kan säga mitt namn. Jag vill gå in i testen. Men Jack, du är redan testad, du är provet. Ja, men jag vill bara göra en sak här inne i testen. Jag vill... Det är det då? Vad vill du? Så! Okej, okay, vilka inte testade? Vem fan sprayar med min illuminat? Nej, kom vi ha med henne. Herpes, in i testen. Men det herpes. Flytta in. Herpes. Det var många som sprayade på samma ställe. Du... Vänta, någon är inne i T-rum, helvete. Va? Fucker! Jack, kolla på din spray! Jack, kolla på din spray! Jag skjuter det. Bra försök! Oh shit! What the fuck? Okej! Dumma pl- Kolla igen, Jackie! Ta! Den som är inne i T-rum kan gärna gå till testen. Oh what the fuck? Oh what the fuck? Damn. Jag kastar också. Hallå Damn KS. Gå inte in där. Bra försök. Tack, du räddade mig Plupp. Plupp, kan du spraya över han? Nej Plupp! Plupp, vi är vänner Plupp! Plupp! Ja! Igen Plupp! It's all the letter P som du sprayar bra, över han! Jag har en AOP därför jag pickade upp den. Plupp, du är bäst och du har en letter att vi sprayar. Jag hade lätt skjutit dig om det inte hade varit RDM. Jag förstår. Jag hade lätt skjutit dig om det inte hade varit RDM. Ja, någon sköt med AOP. Det var jag. Upps, fel. Okej, jag springer. Jävla! Nej! Jo! Kasta en smoke grenade!
Herr Pieselin. Så någon dog. Kom igen! Herr Pieselin. Varför har du AVP? Han är bro! Därför jag plockade den från här mannen, den här barnen med M&M. Kan du ha? Oh shit. Lol. Nu har jag ett vapen att skjuta. Nu då skjuter mig. Vad är du här inne då? Shit. Jag kan snipa. Äcklig bil! Nej, vad ska jag göra? Den proven. Gå in i testrummet. All hail Hydra. Jack, gå in i testrummet. Nej, det är en testande, vad fan är det? Ja, gå in igen då, ja. Gå in. Ja, nej, jag testade 3-4 gånger. Ja, han har inte testat sig. Han är proven. Öppna dörren! Nej, gör inte det! Det är Steven! Har du en sån där? Helvete då. Telefon! Yes! Alla vakta serumen, Yes! Där är nere! Shit! Där är nere va? Yes! Jag slog bästen. Hörrni! Spraya över mina... Kolla! Vakta så här ingången till T-rummen. Jag har fått det campa i T-rum! Kom ut! Du får komma ut nu. Seriöst. Och jag kan inte göra något. Jag vet inte när tiden går. Men den där jäveln campar ju där inne. Han kan vara någon annanstans. Han öppnas. Det är Bell Player, jag fick en. Kom till! Vad? Win. Nu blir någon överkörd, hörde jag. Det var Mr. Mr. 500. Ja, det kan jag känna. Okej, Mr. 500. Ja! Mr. 500, skaffa inte ditt namn. Nej. Men skaffa ditt riktigt ansikte. Skaffa inte riktigt. Nej, just det. Skaffa dig en man. Skaffa dig en hjärna. Kåpjälet med notekures till huvudet och blir växtsysat då. Här gör man väl gå igenom här. Nej, mitt pis. Vad gör du där inne? Där gör man, då väntar man. Kolla på en jävligt fin kaktus. Uh-oh. Jag såg det! Ja, det var en väldigt fin kaktus. Jack. Dog du? Han är död. Jag hörde smällar här ifrån. En död traitor nu i alla fall. Man tackar. Ni kan kolla här. Han försökte stänga in mig och ta mig. Du behöver inte sätta dig mitt. Men jag har fan sett bättre då. Du behöver inte sätta dig. Du är detektiv. Nej. Alla är lika värda, så alla måste testa. Det till. Men släpp knoppen. Jag har bara en död hand. Släpp knoppen. Jag kunde få poängen om man hade några.
Men han hade ju inga. Jag har ingen användning för de poängen. Han hade en poäng när jag kollade. Ja, men han var ju fattig. Kazak! Vad gör? Hallå, vi... Ah, gudra, jag var proven! Du med RDM! Jag rickar den tina. Jävla hårt. Skulle inte jag såg det där? Ja, du salsa. Hallå där! Vi tar några jävla nu. Jag har ut på nu de här nypsen. Nu kan du inte gissa och döda med bad player. Du förra gången för fan. Jag skulle säga att du inte går in i ditt PS. Timpe! Happy years! Happy home. Bästen. Wow. Han har förstört testen. Vänta! Ja, det verkar så. Alltså, du fluffar där. Vänta. Med kroppen. Missar 5500. Vi har en traitor där borta. Vi har en traitor där borta, hör här. Tom, kom ner mig. Kom ner mig. Där har han. Fiskar 500, jag vet att jag är Thea. Vem smokar weed? Ja, det är traitors där inne, jag förstår det. Den som är där inne är en trader och skjuter på en gång. Han vill skjuta på en gång när han öppnar. Håll på! Han är inne i trader rummet. Skjuta dig på honom, skjuta dig på honom, skjuta dig på honom! Hej kompis! Bad play, gå ut. Varför det? För jag kan explodera rummet med detektivet där inne. Vi kastar en granat. Shit. Mitt i nyllet. Ja, Battlefield är ju också en trader då. Jag gjorde ett jävla magitrick där han försvann. Jag fick detektiv. Det var skiten. Det är bara de där inne. Jag kommer 10 sekunder. Bredvid. Så 10 sekunder på 5 sekunder. Oj då. Vill du ta så? Kilos, din jävel. Nej, jag hängde upp kroppen. Ingen som har ammunition. Du var framför mig. Welcome to emulation. You've made the smartest decision of your life. You've come to a gun shop. We hope you get everything you need.
Vad? Det här ska jag bli aldrig fejter. Pew. Vad är det för galning som skjuter hela tiden? Du dödade honom, Balin. Nej men bästen, vad har du ställt till med? Han fick inte kappa till. Hittade en trader död på gatan. De måste vara så förbannad. Ja, jag kommer nog döda vem som helst som går in i det där rummet med tanke på vad som har hänt förut. Jag står och sitter i Green Bay samman. Ja, det är den. Han är traitor. Regelmål. Är det jävel? Detektiv har satt regeln. Detektiv sa regeln att du inte får vara i rummet. Det är en jävla detektiv. Detektiv. Det är jag som är detektiven, fattar ni eller? Wow. Är ni inte högfattade? Dun. Wow. Skjuta dig, plupp. Du sköt mig. Nej. Vad är det för skit som händer här? Jävla glasögon. Helvete. En smoke. Det är inte du. Nu kan en granat på andra sidan väntet. Eller nej. Någon kan en granat. In i testern, hörru! Kan jag tänka upp av skrutten? Take him! Wow, Mr. 500, jag börjar ta det lite lugnt. Här kommer jag ju teka, jag dör nu. Kommer du så skjuta i skallen? Ja, men det är inte bra. Inte. Oj. Där är ni till rummet, vad som du vet. Lance. Vem är sista te? Vilka är proven? Är det du, Plupp? Ja. Vilka är proven? Är det du, Kazak? Det är jag som är traitorn. Jag med. Jävlar.
Kan vi inte gå till banan? Battlefield gick in i T-rum. Jag tror det var Battlefield. Kan vi inte gå till GM Flatgrass? Eller GM Construct? Någon är i T-rum. Och tja. Jag tycker du ska testa i Dillos. Alla som inte är här. Alla är här. Ja, jag testar mig här en och dör. Du litar inte på mig ett dugg. Vilka är det som inte har testat sig? Battlefield. Ja, det är nog bara Battlefield. Det här Battlefield, jag gick in i T-rum. Det är för du TP-ade. Du var nere. Peace, vad fan håller du på med? Jag behöver inte det längre alltså. Bad player Battlefield, kan du ta det till testen eller? En minut håller på det. Säger vi. Nej, vänta! Alltså, för det är blivit helt så vi är över... Jag kunde inte kampa. Den där killen bara försör. Vad försör? Tog mitt vapen. Förstör den. Mjäl. Wow. Är med. Abgura. Wow. Double. Vad hände, Mr. 500? Ja, det jävlarna kör på mig. Gå inte in i T-rum. Gå inte in i T-rum. Kolla vad bra jag är på parkour. Skjut mig en gång, jag skjuter dig två. Watch out, we're gonna badass! Skjut mig tre, då ska du få se. Men vad gör du utanför testern? Ni test. Får jag vad jag vill, man packas. Kolla inte på mig. Jag skjuter dig. Så du ska säga ja. Den ska ploppa in. Dödar jag dig! Är någon med en dam i tjock? Ja. Fuck sick! Hej lä! Så för att undvika den där... Vet någon var bäst den är?
Oj, jag skulle inte ha gjort så där. Jag kan väl testa mig också då. Jag vet vem det är. Vet du vem det är, Barling? Nä, fan, chilla. Issa, Issa. Issa. Battlefield. Battlefield. Han är död. Ja. Ja, det var han. Vad är Battlefields kropp egentligen? Men han sköt på mig faktiskt. Nice no-scopes, man! Keep alla going it till the... Jag känner mig ganska elak för den här. Men jag vet vem det är. Visa han i dig! Bästen! Jag ska göra det min mästare... gjorde, lärde mig. No scopes. Inte på mig. Ja, nu. Oh shit. Hörrni, ni två är de enda kvar som är innocent. Så jag är uppe. Kommer ni? Nej. Men, ni kommer ju... Varför skulle? Ja, men det är ditt... Ja, det är väl det som är grej. Ja, det är bäst den här uppe, förstår du? Se honom. Och jag tog... Skjut inte mig, Balling. Men vad gör ni? Du tar fegad där. Han är på andra sidan på taket, så gå inte dit. Här fick du silencen, här. Det där var inte silence.
Put that cookie down. Vem är det som är i badrummet? För jag är säker på någon crapad. Okej, får se. Du med mig? Jag är här. Jag vill testa den som dog. Ja, nej. Jag vet. Vilka är där? Kolla mot TTT. Vad har med dig? Battlefield. Okej, den öppnades. Vad är som dog? Oh fuck. Okej. Det är bäst då. Vi går upp. Okej. Vi är loss. Vänta. Gå upp ni, jag väntade uppe. Battlefield, du också. Följ med mig upp. Jag ser skru. Okej. Okej. Jag kommer dö. Ja. Ja. Okej, vi håller ihop. Vi går ner. Då du får höja din mick lite. Ja, det är därför jag viskar. Aha. Kan vi mata till mantoan? Nej! Hörde han plocka upp något där inne? Mm. Jag dör igen. Där. Han hört. Fuck! Fuck. Jag sköt dig i skalle! Jag sköt dig i skalle och du dog. Jag sköt dig i skalle. Gjorde jag också. Jag dog av början. Put that cookie down!
ska vi testa? Ninja Pri. Bailey. Abgura. Ah, jag fick det. Best in the traitors, för han har faktiskt en bild på att han har en sniper rifle. Nej, vänta! Testa mig! Han sa ut. Det spelar ingen roll, han har sniper rifle, han måste ju vara traitor. Snälla, testa mig! Nej, vi tänker inte göra det. Du är traitor, vi tänker inte testa dig. Men jag lovar, jag är inte det! Sen sitter han och kampar också i gaset. Nej, vi antar att du är traitor. Filmar du? Oj, jag visste inte. Hej Sam! Tyst med dig, Abgurra. Jag hörde inte eller såg inte. Jag såg inte att han skrev där. Jag kollade inte om i chatten då. GG. Tänk på att jag har gått igen kom. Får jag jula efter skiten? Alltså bästen, hur gammal är du? Jag ska fylla 11. I år. Alla ska testa sig nu. Nej, tack. Vem sa det? Jo, det är en order. Det är en order. Ja, men jag lider inte. Jag litar inte på en 10-åring, tror jag. Okej, då får ni två kor. Ja, får vi en ko? Jag vill också en ko. Jag sa ko. Ah, kos menar det. Det menar kos. Inte ko. Jag är typ inte nätunnen.
kom in. Du som är mest skadad av Gurra, du ska testa dig först. QS plupp, QS plupp. Okej, QS plupp. Plupp en traitor. Det vet jag. Kom in hit, kom in hit. Kom in till testrummet. Men det han gick ju i T-rum. Vad fan? Här, Abgurra. Men han gick ju i T-rum. Han är som Ta hjälp, Abgurra. Bad player test. Så där. Okej, Abgurra. Ta hem. Alla kvar! Skoja bara. Ja. Har du testat han, eller? Vänta, knappar inte fram mig. Gå in och ut, bad play. In nu. Nej, bad player. Har du en så död? Bara provet får ta. Hos. Det ska bara dill och så. Köp, vi såg lite misstänksam ut. Boja! Jag har...